att man överhuvudtaget skulle förstå kanske i svensk Finland att muntlig berättarkonst är en egen konstform. Men det krävs liksom att vi hittar ett språk för det, att vi hoxar upp att det genasam kan vara en konstform. Varför tror du att vi hittar också på en? För att det är ju en ganska, på ett sätt, kanske ett smal konstform. Och som sagt, märkligt nog, samtidigt kanske det mest breda och djupa och mest långvariga vi har aldrig åt med. Då gäller det hur vi förmedlar berättelser.